Välkomna tillbaka till Albanien-vloggarna dag 3. Alltså vi ska åka på världens bästa båttur. Men alltså det här är de absolut galnaste turisterna jag någonsin har varit med om. Det är bråk, det är tjafsigt, de förstörde hela vår jävla resa. Men vi vänder ändå lite, plus att det blir jättedåligt. Nej men alltså jag säger det, den här jäkla veckan har varit bara en jävla massa otur. Men det har det också bra. Så håll i er så kör vi. Puss! God morgon! Alla Frisebergsberg, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Hur mås det? Jag la blocken. Du la blocken. Vet du, var första jag tänkte på nu när jag vaknade till liv lite? Burek. Hur visste du det? Du tänkte samma. Jag är jättehungrig. Alltså vi har så mycket om Albaniens burek att det är liksom vi tänker att vi ska köpa med oss det. Vi ska ju på båtturen då. Sen funderar vi på att jag ska äta det frukost också. Let's go up and få på sig bikini. Så rullar vi. Jag har lite struggles att välja. Jag ska ju gå en bit. Alltså den här är hela sättet som liksom tillhör. Och den är lite nice just för att den täcker röven när man går. Jag kan också istället köra på den här. Men den här bikinitrosen är ju liksom, då är det showing my ass. Ja, varsågod, där fick ni min stjärt. Oavsett, solbriller 100%. Nu är klockan 8:37 och vi tänker börja röra oss. Vi kan käka någon frukost och vi ska köpa burek på vägen. Alltså packningen. Alltså det är så tungt. Vi har varsin 2 liters vattenflaska att vi ska vara ute i 7 timmar. Det är den längsta som båtturen jag tror att jag har tagit. Det är så att vi ska sola och bada och vi ska stanna flera timmar på vissa stränder. Vilket känns nice. Och nu, first time, alltså hoppas jag på kristallblått jävla vatten. Det ska vara gömda stränder. Vad var det mer? Grottor i närheten i alla fall. Jag såg på TikTok, nu håller de på att städa gatorna, men att de har jätteproblem eftersom att turismen har exploderat på väldigt kort tid. Så har de lite problem med så här, heter det infrastruktur? Ja, något sånt. Att de hinner liksom inte med. De har inga system för att få det funka när det är så jävla mycket folk. Att de kämpar för att liksom komma ikapp. Vilket jag tror kommer bli bättre med tiden. Men jag skulle ändå säga att så här, vattnet är ju renare än Turkiet. Alltså det var ju skitigt som fan med mikroplaster. Ja, nu ska vi ta en burek någonstans. Emily, palmträd. Har de har liksom frukt eller bär på sig? Eller är det nötter? Är det där kokos... Nej men gud, är det där början på kokosnötter? Så det är många kan. Men det är det jag menar, det var liksom 40 miljoner stycken. Ja, nej men ska vi åka, vi ska ju hyra bilen imorgon. Då är det ju 10 av 10 att röra sig ut innan alla är ute och kör. För nu är det ju lugnt. När jag kollade på hyrbil, eftersom att vårt parkeringsgarage är superbrant backe och sen helt plötsligt så blir det rakt. Så att det är liksom, vägen ser ut så här. Om vi har en låg bil, då kommer liksom fronten av bilen skrapas. Vi vill inte betala massa kostnader för att bilen skrapas av någonting vi inte ens liksom kan typ göra något åt. Nej. Så vi behöver en högre bil, lite mer SUV-liknande. Ja, jag tror att det löser sig. Nu är vi framme vid hamnen. Det tog absolut ingenting i tidsmässigt. Gud, alltså folk är ändå, alltså det är ganska mycket folk på stranden i alla fall. Nu ska vi se om vi hade, nej det där var inte burk. Vad bra, hej. Jag vet att det ligger på ett ställe precis. Men det är bra, du har koll, I'm just happy to be here. Oh men gud, ja. Nu har vi hittat det. Fy fan vad sugen jag är på det här nu. Jag förstår inte jag någonting av vad som är vad. Vi får köra Google Translate. Ost. Hur vet du det? Spenat, det står spinat. Ja. Vi har nu handlat 3 stycken olika burek. Jag tror att det blir jättebra. Nu vill den här gumman ha någon iskaffe. Oj, ska vi köpa något sånt här? Nej, det ligger lite länge kanske på botten innan vi faktiskt ska äta. Vad är det här? Chokladpudding. Iced coffee. Oj, det vill jag ha. Det vill jag ha. Du vill inte ha någon sås eller någonting att doppa burken i? Ha lite... Kaffe införskaffat. Det kom en kille bakom oss. Han som stod där inne och plockade. Han pratar svenska. Sen började jag bli så förvånad när jag hör svenska. Var han härifrån? Men var duktig på svenska? Eller tror du att han kom från Sverige? Eller? Ingen aning. You never know. För att, alltså, folk är så duktiga på alla möjliga språk här. Det var så roligt.
också att man sa att han var lite chockad att man hörde svenska. Jag bara, jag har hört svenska över. Ja, alltså verkligen. Ja, jävlar vad svenska det är här. Alltså det är så här, sitter man ner på restaurang och folk går förbi. Du vet den här, och så blir ju det, ja, då är det så här, svenska. Okej, nu är planen. Sätta oss ner någonstans här. Testa vår burek. Jag är så fucking taggad. Vi sätter oss här utanför vår båt. Ja. Så vi frågar, vi bara, snälla kan vi få gå på? Härifrån åker man när man åker de små båtarna. I guess. Den där såg ju faktiskt nice ut, den där gröna. Den gröna i mitten, ja. Den såg ut att vara gjord av Åh jävlar. Fuck vad han skrämde mig. Jag tyckte han var lite roligt. Man skulle skrämma dig. Gud vad roligt. Nu kör vi. Vi börjar med den som hade skinka. Salami. Nej men nu, jag är så taggad. Det var lite torrt. Ja, man vill nog ha ost i också. Men det här är ost och salami. Det fick inte jag i min tugga, det kan jag säga på en gång. Där ser jag någonting gott. Där vill jag vara. Burk uppkäkat. Jag ser faktiskt om vi får hoppa på redan nu. För det ser ut som att det är några som faktiskt har gjort det så här en timme i förväg. Men det kanske är chill med det här. Nu. Och jävlar du. Oj! Det känns som att vi går lustiga hus. Ja, verkligen. De här biljetterna var för att få ut alltså, mat och dryck. Det vi då har betalat för. Så får man välja själv när man då äter. Åh jävlar du, skynda dig. Det är vingligt. Att hon hade väntat på ja. Jag älskar er. Hon bara kramade om och så, jag väntar på er, jag älskar er. Två vackra tjejer. Vi bara, tack. Okej. Det är någon som har med sig resväska. Nej, alltså det är gunga idag kommer nog absolut göra. Där är mackorna. Det är det vi har köpt. Men gud vad roligt, de har vi tagit upp med piraten. Ska vi göra det sen? Ska vi gå upp och lämna grejerna? Så gör vi det innan alla kommer och ska göra samma sak. Alltså fan vad trevligt att man får gå på så här jävla tidigt. Längst bak tycker jag. Jag tror att det gungar där framme. Då blir det nog mer vågslag eller vad fan det heter. Känns stabilare här bak. Nej men gud! Så här var det då. Kan vi ta liksom längst? Ja, jag tycker nog det. Eller längst dit, jag vet inte. Eller längst dit. De tog ju den bästa, den där. Gjorde de? Ja, det gjorde de. Alltså, jag tänker vi tar de här två. Skön jävla madrass, eller? Men förhoppningsvis så är det inte alla som sitter uppe. Det kanske vi har fler. Mer utrymme. Så. Vi är nöjda med våra platser. Jag tror att Emily ville verkligen, jag vill i alla fall. Men sitter hon dit. Ta en bild med den här. Jag är kapten. Ja, den är till för att fota med, tänker jag. Annars får de ju säga till. Kolla mot solen. Och sen in i kameran. Jättebra. Fan, ni ser ut att vara släkt. Tack. Jävlar, jag blev på att bli av med gässan. Nej men det här, hörni, är ju lite roligt. Att där kaptenen sitter här. Där är det liksom. Det är öppet. Det är ingen här. Jag skulle ju bara kunna köra iväg oss. Jag skulle vilja se dig köra den här båten. Absolut. Jag har kört en båt en gång i mitt liv, men... Det här är inte ens en båt, det här är ju för fan ett jävla fartyg. Ja, nej, men det här har jag inte körkort för. De har flytvästar, frågan är om man får bada med dem sen. Det är ganska nice. Ja. Vad är det? Nej, alltså jag höll på att trilla, det är gungan. Vi har satt oss här nu. Och det är typ en timme kvar, men undvika solen lite. Eller är det en timme? Ja, en timme kvar. Den var väldigt söt den här. Den var lite väl söt. Ja. Till och med jag tycker det. Inga så det behövs. Gud. Ja, nu har vi intagit våra platser här. Alltså det har blivit tvärfullt på båten. Det är så mycket folk. Och det här är liksom de enda solsängarna som finns. Nu har vi börjat vår solsession och så rullar vi om några minuter tror jag. Vi bevittnar just nu, alla sängplatser var ju upptagna här. Men nu har ju folk börjat komma upp och plocka bort folks grejer. Och det är en mamma, hon bara tog en handduk och bara kastade den åt sidan. Och man ser på dem att så här, när de riktiga som var här först, när de kommer tillbaka, det kommer ju bli tjafsigt och bråkigt högst troligen. Hon står ju också där och vaktar och kollar runt. Fast hon har snott någon annans plats. För att hon vill ju inte att de ska sno tillbaka den förmodligen. Men det är så här, det var ju samma sak här framför. Då var det också några som gjorde det. De som sitter längst bort där. De frågade ju. De var ju så här. De frågade. Ja, och det låg ingen handduk där. De som hade lagt handduken där, deras barn hade kommit och tagit handduken och gått. Ja, så och då är det så har man ju tyvärr blivit av med platsen. Ja. Och då tog hon bara en eller tog hon två? Hon flyttade 2 handdukar och bara, här ska vi ligga. Och så la hon ut sin och sin smås. Ja, hon hade scoutat först. Ja, för hon var ju här uppe och kollade och såg att det inte fanns några. Och sen gick hon upp igen och bara, vi tar dem där. Ja. Väldigt vågat. Alltså,
Jag hade inte vågat bråka med folk på det sättet. Nej. Vi uppdaterar er hur det går. Nu har vi börjat rulla. Det är lite hög musik så jag hoppas att copyright inte kommer att ta mig. Nu har vi kommit fram till någon grotta här. Det är jättekul. Det är väl det när man bokar de små båtarna, då är det liksom lättare att ta sig fram dit. Lisa vill att jag ska ta med er när jag handlar läsk. Det var hemskt. Hemskt! Det var så högljutt och han skulle dit med mackorna och jag försökte ta kameran och jag bara, jag hatar det bara. Jag hatar det. Men jag gjorde det. Nej, skål! Han ville ha euro så han fick euro. Men då säger man nej, jag har bara läck. Nu har vi kommit fram, fy fan vad fin man är, till första stoppet. Ja. Båten har liksom stannat precis, alltså fy fan vad fint det ser ut. Precis vid sandgränsen, så att de kommer släppa ut en brygga så kan man gå i land om man vill det. Vi har både strandskor och, vad heter det? Simfötter med oss. Det här är väl ända, det är så jävla mycket folk på båten. Så det är liksom världens projekt att ta sig av. Okej, nu ska vi alltså ta oss av. Man fick inte ha på sig vanliga skor man skulle gå av. Så badtofflor är ju grejen. Oj! Det är så här mitt i vattnet. Alltså den här väskan, det kommer bli så lätt. Okej, badskor for the fucking win. Fy fan vad skönt. Har vi henne med oss? Halloj, halloj! Va? Alltså vad är det för otroliga... Det är det bästa som hänt. Ja! Ändå sjukt att jag bara ska köpa det ifall att... Då hade inte vi någon specifik plan på vart vi skulle. Vi badade typ här emellan. Det känns som att alla går åt andra hållet. Ska vi bara dumpa grejerna här och kasta oss ner en snabbis då? Ja. Eller vill du ha en liten bild först? Vad fan, vilken jävla fjäril som kom. Oj, vad trevligt, Emily. Nej, men det här ska vi inte bort. Alltså det finns ju fiskar. Det är därför man gärna ska ha de här tofflorna. Som det är så här, du vill inte kliva på dem. Ah! Och jävlar vad djupt det blev på en gång. Oh my god! Ja. Jävlar vad skönt. Det var så varm där. Jag ska lämna, jag glömde mina solbrillor. Ja. Ja. Eller du har mina solbrillor på dig. Du som inte har något. Ja, det kan jag. Men de är nog lite stora på mig. Men jag var så... Nu ska jag göra det bästa jag vet. Ansikte. Oj, oj, oj. Alltså det är klarblått vatten här, hörni. Va? Vattensäkra? Men gud! Panik, Felicia! Jag bara, fan! I'm fighting for my life här. Det är en arm. Det är så jävla kristallklart. Det är helt sjukt. What the hell? Du vill inte ta på huvudet eller? Nej, inte just nu. Jag tänkte vi kan ta bilder under vattnet. Har du sett min sten jag hittade? Jag hittade den till dig. Den är så smooth. Smooth. Såg du någon sån här taggfisk här? Nej. Men vi har tofflorna så det är very fine. Åh jävlar vad djupt det blev. Ja, vad mycket jag ser nu. Sexigt. Tur att du redan har en partner. Ja. Det kan vara så att vi inte kan komma upp på båten medan de tar upp stegen. Ja, det gör de verkligen. Ja, då har inte vi någon mat du. Jävla tur vi tog med oss vatten, Emily. Jo, man kan klättra upp på stegen. Jag är inte velat på det här. Vi strandsatta. Men tänk Kolla, hitta en sten. Ja, du har hittat en massa sten. Ja, det finns gott om det här. Jag var på drunkna så jag släppte din sten. Ja, men det är okej. Du kan få den nu. Jag kan inte hålla. Jag får lägga den bredvid. Här kommer hon med sitt egna cyklop. Is a natural habitat. Gud, jag kan inte ens sjunka här för det är så jävla salt i vattnet. Det trycker så himla mycket på. Fy fan vad snygg. Jarrå! Jarrå! Också hon, jag sjunker. Man bara, nej det gör du inte, det är så jävla salt. Jag såg en fisk. Du, jag såg en annan. En gädda. Åh, sexy takeover.
Alltså jag är så sjösjuk. Det gungar så mycket när man blundar. Ska vi gå upp och... Ja, det är så salt. Ja, jag tänkte gå upp och sätta mig på sanden. Vill du med? Vi tog inte med oss maten så vi kommer liksom inte upp på båten igen. Gud, det är struggles här nu. Jag är lite överstimulerad. Och drängt. Helvete. Jag tror vi får köpa ny mat och så får vi äta det andra lite senare. Mår lite dåligt. Fan, jag skulle ha tagit sarongen också. Gumsen är överstimulerad. Jag är helt skakig. Så vi ska till stugan. Vi ska se om vi kan köpa någonting av honom här. Vi kommer inte på båten än så jag kanske behöver äta något. Alltså jag vet inte om jag är på väg att få solsting eller vad fan det är som händer. Jag ska se här om de har något kalläsk med socker, för det är vad jag behöver. Bara för att visa mitt läge här nu. Ja, jag skakar ju som ett jävla asplöv. Vi kunde köpa cola så här, A0, toppen, musik spelas. Gud, vad händer med mig? Bara inte få solsting. Alltså, du får vara jätteförsiktig med... Men du har inte ätit ordentligt. Och du har legat och gassat i solen. Men det har inte varit problem innan. Jag tror verkligen det här är för att vi har ätit för lite. Ja, alltså, klockan sprang iväg. Jag delade på en liten deg. Alltså, jag käkade lite chips och en banan. Kombination kaos. Vad fan, alltså jag har ingenting att äta i väskan. Jag brukar alltid ha någonting. Ett mintblad. Alvedon. Den här är totalt uppdrucken. Jag mår lite bättre, fortfarande lite vingligt. Nej, men det är lugnt. Man kan ta och skriva på stenarna som ligger här. Så jag tänker att jag ska hämta lite pennor och så pysslar vi lite här på stranden. Det är en jätteglad snubbe där också som har ritat typ sitt varumärke på en sån här sten. Han var skitglad, han visade upp den. Va? Ja. Välj en. Ska vi göra svensk flagga? Systrarna Bergström. En svensk flagga. En flagga här nere bara. Ja, en liten. Då var det vi som fiskar följare i Albanien här. Ja, kommer ni hit så den hemliga stranden. Oh my god, kommer ni hit någon gång och ser den här stenen, då måste ni fota och skicka. Frågan är bara vart vi är. Ingen vet. Någonstans. Boat bar. Vad sa de? Är det avtryck? Alltså tiden har gått så jävla fort här så att klockan börjar ju bli lite... Det är 20 minuter kvar innan vi ska liksom vara tillbaka vid båten. För den ligger så långt ifrån. Sen är det 3 timmar innan vi tekniskt sett ska vara tillbaka. Det är en strand till om jag minns rätt. Fast de såg typ 2 stränder. Ja, jag fattar ingenting. Man får bara glida med och hoppas på att det blir bra. Ja, vi kommer hem när vi kommer hem. Nu ska vi bada lite. Jag ska blöta ner den här hatten så att den är blöt uppe på båten sen. Åh, vad skönt, Emelie. Åh, jävlar vad jag tyckte det var kallt nu. Alltså jag måste vara så jävla överhettad. Nej, men nu mår jag bättre. Ja, men om du fryser i vattnet då är det solsting. Det är ja, kolla. 5 grader i vattnet. Ser du? Men gud, du får inte ligga med i solen, tror jag. Jo, lite mat på det här så ska vi se. Nej, men nu mår jag bra igen. Ja, fast du fryser i 25 grader vatten. Nej, men jag var bara lite varm. Men nu börjar det bli bra igen. Gud, det är någon som klättrar på berget. Jag är skeptisk. Så jag tror att det här kommer bli jättebra. Bara, vet du vad, nu är det du som sätter i skuggan. Men jag har ju en hatt. Oj, vad bra. Man kan ju inte bli överhettad om man har en hatt. Men vet du, jag tror kanske inte jag blöter ner den ändå. Eller ska jag blöta ner den? Nu får du vara mamma här. Jag tror att du ska blöta ner den så att du får liksom... För då håller den sig sval lite längre, speciellt när det blåser. Och du ska definitivt ha den beigea sidan uppåt så att den inte suger åt sig. Det var någonting vasst i vattnet som attackerade min fot. Såg ni vad det var? Jag var ju så taggad på att sitta och läsa min bok, men det är så jävla hög musik så jag kommer inte kunna fokusera. Det kanske inte var det smartaste heller att ta med sig en riktig pappersbok. Nej, men det är det. Man vet aldrig vad man får när man åker på sina båtturer. Man får liksom bara hoppa på och se vad som händer så får man anpassa sig därefter. Ja. Men gud! Men gud, är det någon båt som har släppt sina sopor här eller vad?
Vad tycker du om min hatt? Jag fick nog av vattnet. Lika, hon ligger kvar där. Alltså jag är ju oroad över att hon har frossa i vattnet. Men hon bara nej. Alltså så jävla envis är hon. Nu väntar vi bara och hoppas på att de ska dra ner den här så vi kan gå på och käka. Men vad är det för liten valross? Nej men! Jag dör! Ja. Åh jävlar, charmig hon. Då ska vi ta båten igen. Det är lite kör för att komma på. Alltså jag är så jävla ful nu, men alltså jag orkar inte bli. Så jävla galet att man går halvt i vattnet. Det är skitmysigt. Okej, nu jävlar ska vi äntligen få äta. Jag ska hämta de där mackorna nu. De som betalar de där 40 eurosarna, de käkar lunchen där nere. Och vi hämtar mackorna i baren här uppe om inte jag missminner mig helt fel. Vi ser till att vi får våra solsängar. Så att inte blir avkastad så som folk håller på här. Finally back. Gud, man känner hur packad när man går här. Emily skulle gå och hämta mackorna. Det här är så jävla obehagligt när det händer i kroppen. Att det liksom bara, du tappar helt fokus. Allting snurrar. Du är helt skakig. Ja, vedervärdigt. Nu kommer Vikingen hit. Den kunde man också boka. Ja, jag tror egentligen att det enda jag behöver nu, det är att akta huvudet för solen. Dricka ännu mer. Alltså vi har druckit så mycket vätska. Och sen få i mig någonting att äta. Det värsta är dock att, alltså är du lätt sjösjuk, alltså det gungar så mycket på de här båtarna. Aldrig varit med om det innan. Men helvete, vad fan vad det gungar. Jag har ett annat ungdomspar nu som har snott folks stolar när man kommer tillbaka. Men ingen vågar säga ifrån. Folk är galna på båten. Emily... Ja, jag stod i kö för mackorna. Och stod liksom längst fram. Så jag ställde mig där direkt. Och så öppnar han till slut luckan där jag står. Alltså fullvuxna män trycker fram så att jag liksom blir mosad mot och viftar sina lappar mot den här grabben i baren. Men han bara tittade på alla andra och bara nej, hon var först. Så tog han mina lappar, jag bara tack! Det var helt sjukt, alltså det fanns ändå en kö. Men så fort han öppnade luckan och bara du vet hon som sålde platsen här. Hon köpte ju istället. Folk gav henne på ögat. Folk är galna. Den här var god. Alla kommer ju få macka, alltså chilla. Den här var god. Men jag vill fortfarande ha burek. Vad är den? Det är klart att burken ska testas. Den osten var 10 av 10. Smakar typ pannkaka. Alltså det är jättekonstigt för nu har vi stannat på ett till ställe. Alltså vi var runt hörnet där precis. Och nu ska vi vara här en timme, sen ska vi åka hem. Vill du bada sen? Ja. Alltså det är så mycket folk. Alltså det är kaos. Alltså snabbaste vägen ner är ju då att hoppa från den här. Så vi bara göra det då. Hoppas på att alla smycken och det är kvar efter det här. Du får vänta tills jag kommer upp så jag kan filma dig. Försvinna. Och fitta vad högt det är! Hjälp! Nu! Woo! Men alltså känner du vad saltvattnet bara drog med upp? Ja, men här kan vi i och för sig bara lägga oss på rygg. Oj, min den flöt själv. Vi gör som de andra, snöret. Alla har varsin liten båt. Ja. Alltså det är så mycket folk på den här båten. Folk är så speciella. Jag har aldrig varit med om det på en sån här stor båt förut. Jag har alltid haft liksom toppenupplevelser. Men allt kaos runt omkring. Vi säger, vad är det som händer? Vi är liksom inte säkra på om våra saker kommer ligga kvar där vi har liksom legat hela dagen. För att folk bara tar dina grejer och bara så, nu ska jag sitta här. Ja. Det är i alla fall trevligt vatten. Turistfälla, lyx. Turistfälla,
Lyx! Vilma är här. Vilma är här. Vi hamnade här uppe igen. Emelie sa det är redo att åka hem nu. Vill du åka hem? Ja. Folk är jävligt fräcka. Vi kan gå igenom allt det sen, men alltså fräcka. Nej, och det är synd för att alltså, alla andra såna båtar jag har åkt har alltid varit alltså, typ 10 av 10. Så det här var spännande. Det är Sleeping Beauty. Nu verkar det som att det var ett sista stopp ändå. Här någonstans. De hade, men gud, en minut. De hade precis skumparty där nere. Alltså folk kom upp och liksom var skummonster. Vi är helt slut. Den här solen har nog gjort mer än vad vi trodde. Vi ska hoppa i nu i alla fall. Och så kan man simma mot klipporna och promenera lite på dem. Så vi har absolut badskor på oss. Alltså det är det absolut bästa man någonsin hade kunnat tänka att köpa med sig ifrån Turkiet. De är ute och rastar oss, kolla. Helt plötsligt vattnet fyllt av små. Alltså vi hade tänkt att gå i där, men alltså folk. Ja. Men det finns ingen tanke på att man är mer än fler. Ja. Det blir att hoppa igen. I vår lilla kö ner här. Kan du hoppa först? Jag hatar att hoppa. Så blir man tvingad till det. Åh helvete. Åh, det här är lite läskigt. Helvete! Men det gick ju bra. Fan vad skönt det var ändå att svalka sig. Nej men alltså... Ja. Jag tror bara vi som skrattar åt här. Nej. Det finns någonstans att sätta fötterna. Ni får kolla. Ja, ni såg ju. Jag har ingen aning. Emelie! Det är massa sjöborrar här. Jag ska försöka få på mig cyklopet. Helvete vad sjöborrar. Det finns här utan sjöborrar. Och ser jag står här. Kan det stå? Det finns sjöborrar på sidan. Så att stå bara rakt för er. Jag ser inte stenen. Det är så strömt så jag tappar ju för fan fästet. Och det är ju sjöborrar och jag. Nej tack. Men jag kan inte hålla mig fast för det är så strömt. Men sätt den bara så du ser. Nej men vill jag verkligen se dem? Ja. Det är sådana pappa hade i akvariet. Ja men det är sådana stora svarta. Men de kan ju inte simma. De ligger där. Jag tror att folk äter dem. Att man kan knacka upp dem. Har jag fel eller rätta mig i kommentarsfältet? Att man kan öppna upp dem. Och så är det en orange grej i som folk brukar äta. I don't know. Var det jag som hävdade att jag måste andas? Ja, du bara, vem behöver andas? Visst är det lite häftigt ändå? Så. Visst? Va? Vill inte du titta på mig? Nej. Okej, jag kan ta det. Alltså vi har gjort så mycket saker som vi bara så här, nej jag vill inte hoppa under det, det är läskigt. Man bara, vi hade ingen val. Nej. Här kommer en markbåt. Stackars den här superchill segelbåten här som bara hittade sin lilla vik som de ville chilla i. Så kommer den här jävla båten med bubbelparty inflytandes. Hon är så trött på människorna här. Jag fattar att det låter som att vi klagar. Vi kan gå igenom allting steg för steg sen. För att alltså båten är det är fine. Men det finns absolut noll respekt för andra människor på båten. Av andra människor. Alltså det är dock otroligt jävla vackert. Så här har man möjlighet att boka typ en egen båt och inte åka för de stora. Så för att det är magiskt. Men också det, alltså jag undrar varför stenarna ser ut så här.
Ja. Okej, jag kommer. Har du sett någon vlogga med fötterna förr, eller? Flaska nummer 2. Alltså vi har druckit så jävla mycket idag, men alltså solen tar mig vad man tror. Vi sa precis det, vi är tacksamma över de som ligger på vår högra sida för att de är jättelugna. Och trevliga. Ja. Om man tar bort folket så tycker jag att det har varit bra. Vi skulle ha tagit hela den här båten för oss själva. Vad hade det kostat? 20 000. Ja, jag tror att det är mer än 100 per. Ja, det tror jag. Ja. De har skumparty på båten på andra sidan. Jag tror att vi är på väg att rulla tillbaka hemåt nu. Gunga tillbaka. Ja, men det var så skönt för mig att sova. Tog du med dig kameran? Fick de se något? Jag försökte, men jag kunde inte gå ner i dassman. Ja, men det is what it is. Jag tror att jag vill ha en sån kanske. Åh jävlar vad god den var. Vi är tillbaka i hamnen. Nu håller de på och backar in här. Ja. Nu har Emily haft sin naptur. Jag har liksom piggnat till nu. Så hon kommer väl kapp snart. Ja, jag kan inte prata. Han höll i mig också. Hur känner du? Gungar du nu när du är i land? Jag tycker det är ganska okej. Ja, det var fan jävligt där ett tag. Ja, men då ska vi promenera hela vägen bort. Det är väl någonstans där. Där bor vi. Ser du? Röd. Vi ser det härifrån. Slay. Nu kommer de andra turistbåtarna in. Då hade jag valt katamaran. Ja, den såg trevlig ut. Det såg så nice ut. Den är förmodligen dyrare. Ja, det är det. Kostar säkert 500-600 per person. Ja. Men alltså 100%. Men nu har vi gjort det här. Det gör vi inte om i Saranda i alla fall. Turistfälla. Ja. Det var inget kul. Eller det var inte helt. Alltså, nice. Men. Alltså hade det inte varit för min höft. För alltså jag vet inte om ni kommer ihåg. Jag vet inte om de vloggarna ligger kvar. Men Joel Wetzel när han var utomlands så gjorde han det här en gång. Alltså det är en av de bästa videorna som finns på YouTube. Älskar. Men jag vågar inte med min höft. Men fy fan vad roligt. Pitstop på vägen. Vi ska ha varsin glass. Fy fan vad gott. Eller vill du ha på det andra stället där borta i iskaffen? Men den var jävligt bra här. Eller ska vi testa något nytt bara för att testa? Ja, vi kanske ska göra det. Vi har ju här också annars att käka. Bon Vivant. Nej men gud, Bon Vivant, det är så gott. Men det kanske är på sidan. Var det inte något sånt? Alltså en soppa lät gott efter idag. Men alltså jag tror att jag vill ha... Ja, men det är för att det ligger här där det ligger. Jag bara lite dit, det är typ 150 spänn. Jag bara... Men det är för att man vet vad man kan betala. Jag tror att det kanske är lite av en beachclub på dagarna också. Jag vet inte om jag tyckte att det fanns något som jag var sugen på. Bolognese. Bolognese kanske. Du har varit här och käkat albansk en gång. Går på pastan direkt. Ja, jag vill äta mer albansk mat. Jag vill... Men jag tror att det kommer... casserole-grejen. Det är vårt namnet på den. Här, Halo Sweet. Skulle vi gå dit och kolla? Ja. Nu ska vi se. Oj, kolla här Emily. De har ju de här jävlarna. De har biskopskaka. Det här är nog deras egna. Ja, det är testat som här. Men vad fan, här hade vi också burek. Fy fan vad gott det här såg ut. Kolla. Du smälter ju. Ja. Direkt. Mm. Den är väldigt god. Det är väldigt så här matig glass. Ja. Mm. Jag ska smaka lite på dina. Mm. Min biskop smakar inte jättemycket dock. Mm. Sen har vi en maräng tror jag. Emil hittar maräng. Alltså maräng, varje gång jag ser den då tänker jag på dig. Nu har vi fått leverans här på nya handdukar. Det var ju trevligt. Jag hade ingen aning. Det är ett Airbnb tänker jag. Så ska vi... Fan vad ful man är. Fan tänder jag här inne då? Är det bara den här lampan? Nej. Hallå? Hur tänder man?
Så. Ja, jag har ju absolut bränt mig. Fast det är kvar länge. Det är när det försvinner fort som fan. Ja, jag har ingen aning. Jag tänker att jag ska hoppa in i duschen. Jag vill bara få ut allt det här saltet. Borsta håret och bara... Alltså en annan rolig sak ska vi se. Alltså... Den här lilla frysen vi har. Nej, frys, det är en kyl. Men alltså vattnet har blivit slush här i. Så att nu har jag vänt på den där och sänkt, vad heter det, kylan för att, eller höjt värmen. Va? Vad sa du? Jag har lämnat ett spår av småsten. När jag låg på stranden och sköljdes upp som en jävla valross. Då tror jag att jag samlar på, för det ramlade fiffiluren längs vägen när jag gick. Jag bara kände det bara. Så jag har lämnat ett litet snigelstenspår. Ja. Nu har jag lagt på ögonbrynsfärg och jag tog det där serumet idag för att jag kommer inte att sminka mig ikväll. Det orkar jag inte hålla på med. Jag tänkte att jag ska gå ut och sätta mig på La Balconga under tiden. Ja, jag dricker lite vatten just nu. Du, vår andra sida har exploderat i kylen för att det har liksom varit, alltså, frys. Ja, så jag vet inte om du tar ut den. Är den genomfrusen? Ja, men typ. Vi kan inte ha dryck som ligger... Nej, men jag har sänkt den nu för den låg på 6:an. Så när jag satt den till 4:an. Ja, jävlar. Iskaffen blev iskaffe. Ja, mitt svenska godis till att vara stenhårt. Nu har vi fått svar av vår host. Och parkeringen ligger alltså åt det hållet. Och vi fick bilder också, så det känns jättebra. Ska vi uppdatera? Det är jättebra att parkeringen ligger åt det hållet. För det är dit vi ska. Det är lättare för oss att både ta oss in och ut. Ja, men om vi tar och hämtar bilen där, måste vi åka genom stan eller kan vi åka upp och runt? Men det där var en brant backe. Han har inte gått förbi garaget. Nej, de var sjuka. Men... vi har pratat lite om vår upplevelse här nu på båten. Folk slogs ju om sängplatserna och tog av varandra. Så när folk liksom, när vi kom ändå en timme förväg för att vi skulle käka frukost och det, men så blev det inte så. Och vi fick kliva på båten, ta våra sängplatser, det kommer lite folk tar sina platser. Sen lämnar de för att så här, kika resten av båten, sätta sig i skuggan ett tag. Sen kommer ju de som kommer sista minuten och så blir de lite så här, typ upprörda av att det inte finns sängplatser. Man bara, vad är tid? Ni kom sista minuten faktiskt. Och då går de upp, plockar bort handdukar och även så här klädesplagg och det som folk har lagt och lägger sig. Sen när de andra kommer upp, då är de så här, hallå, ursäkta. De låtsas som ingenting. Alltså de tittar inte ens. De bara, nej, vägrar. Man bara, okej, så det blir lite tjafsigt och bråkigt. Men vi var så här, ja, skitsamma. Jag går fram till en barnfamilj och försöker prata med dem och säger det att så här, ni kan ta tillbaka era stolar. Alltså, för jag vill ändå hjälpa dem, för de vågar typ inte ta för sig. Men då tror de att jag säger till dem att de inte ska ta tillbaka. Så jag har varit en bad guy. Så jag bara, okej, jag ska inte prata. Jag försökte man vara snäll. Hallå? Yeah. Helt i onödan. Men, så det är en sak. Vad händer mer? När man ska upp och ner i vattnet, alltså folk står, alltså de bryr sig inte om att det är liksom andra turister på plats. Så vi bara, okej, jättebra. Sen skulle Emil gå och hämta våra mackor som ingick liksom, de var för övrigt jättegoda. Så att det var ju det vi käkade, jag smakade lite på burken och den var också otrolig. Men då ställer hon sig i kö. Hon hamnar dessutom först, jättetrevligt. Sen öppnar de för att liksom ge ut de här mackorna. Då kommer det vuxna män och trycker sig längst fram och börjar veva med handen som att de ska ha först. De trycker undan mig och drar fram sina lappar och bara, för att de ska få mackor. Ja, men de som... Bara, ja. Vad är jag? Är potatis? Du ursäkta. Men de som jobbar där var så här, nej, hon var först. Så det var ju supersnällt av dem. Så att vi har kommit fram till det. Och sen också när man går omkring här, att vi gillar Saranda, vi gillar befolkningen, vi gillar maten, alltså det är vackert, alltså allt det. Men turisterna. Så nu sökte vi runt lite och det verkar vara väldigt mycket italienare. Och vad vi har hört... Ja, det ska vi. Vi har hört att de inte är supertrevliga alltid. Det betyder ju inte att varenda italienare är otrevliga, absolut inte. Ja. Och många av dem var faktiskt italienare på båten när vi tänker efter. När man har hört dem prata. Jag har varit i Italien.
Ja, och det säger inte. Det var ju bara en väldigt liten upplevelse. Ja, är vi de turisterna som är så här, vi hatar andra turister men vi själva är turister. Vad bra, jättebra. Jag tycker faktiskt att vi är trevliga turister. Ja, men det har vi också märkt. När vi säger... och tackar så himla mycket. Ja, gud, vi tackar hela tiden. Men vi kan äta något som är äckligt och vi bara... It was amazing! Ja! Vågar inte få iväg liksom. Vill inte göra någon ledsen. Vi har dock inte ätit någonting dåligt än. Till och med mackan på båten idag som såg lite så här, ja, den var fan god. Ja, rullglassen, den tar jag tillbaka min första reaktion på. Den var inte jätterolig. Vi ska promenera ännu längre bort vid hamnen som vi inte har varit på än. Där vi hoppar av båten. Och där ska vi också, jag också tappa ett namn. Kan inte vi välja en hyrbil som är en Volkswagen Polo? Det kan vi säkert göra. Du bestämmer. Jag skiter i vilket. Det är du som kör. Jag blir så glad. Jag hamnade ju i, alltså jag fick ju världens, alltså jag skakade som ett asplöv. Jag mådde så jävla dåligt. Men jag tror att det var för att jag inte hade ätit tillräckligt. Och fast jag hade druckit för att mycket, jag fattar ingenting. Mår mycket bättre nu. Men det är så jävla obehagligt när kroppen bara totalt stänger av. Alltså ingenting funkar, min hjärna funkar inte. Alltså allt var bara katastrof. Men utöver det var fina ställen vi stannade på och bada. Jättetrevligt att man kunde få vara kvar längre än bara de här 10-20 minuters stoppen. Det var flera timmar. Det var trevligt. Den heter Tres Leches. Tres Leches. Som vi såg där inne. Är det albansk? Kaka indränkt i 3 sorters mjölk. Ja. Det var den där som hade, det ser ut som karamell på toppen. Men antingen så köper vi den på vägen hem eller så om vi hittar den på restaurang. Den måste vi testa. Så nu börjar solen gå ner. Vi älskar vår terrass. Och vi rekommenderar verkligen att hyra den här lägenheten. Så vi ska jag ska inte sminka med någonting. Hej, välkommen in i min armhåla. Gud vad vi har älskat den här lägenheten. Alltså titta bara. Titta ut här nu vad vi sitter och har det gött. Nej, men det är väldigt trevligt och väldigt prisvärt. Det ligger perfekt till. Alltså så här, lite precis i utkanten av det. Jättebra för svenskar som inte orkar med hetsen. Ja, precis. Alltså de stora beachclubsen ligger liksom åt det hållet, så ligger innerstan där. Den här sidan av Saranda skulle jag verkligen rekommendera. Ja, faktiskt. Ja, min outfit var väldigt enkel. Jag utmanade mig själv med shortsen, fortsätter med det. Emelie lånade min, hon är skitsnygg. Hon lånade min kjol. Alltså jag har aldrig varit med om att vi kan dela garderob. Alltså det är så ekonomiskt. Ja, det också. Jag ska absolut kika lite vad hon har att erbjuda. Men gud vad kul, jag har ju typ det där linnet. Den här på Twitter var väldigt trevlig. Den här också, den här är otrolig. Tunn. Ser ut så här. Vet vad, du kan få en kväll där du ska styla mig. Men nu vill jag gå, för nu börjar jag känna mig hungrig. Har du... Oh my god, I'm so excited. Alla vem som vågar åka hissen. Är vi framme nu? Men gud. Gud vad du säger. Nej, vi hamnar på någon våning. Men det här blir bra. Jag tror att jag får nog där faktiskt. Hon testar i alla fall. Det räckte för mig. Jag trodde först. Jag tänker typ, kan man inte ställa bilen här? Nej, men då blir folk arga. Hade varit en moppa där kan man ställa. Men jag tänker typ, vad leder den här trappan om vi ska upp? Men tänk om det här går hem till någon. Men vet du, jag tror att det leder upp till något hus. Jag tror man kommer förbi där. Men det jag tänker är, oavsett så var ju parkering på ett bra ställe. Så vi behöver inte hålla på och krångla nu. Det var vi väl ändå trygga med nu. Precis. Ja. Alltså det här fucking ljuset. Direkt när, eller så snabbt vi kan försöka ta oss upp en gata så vi slipper. Det är inte lätt att gå. Nej, inte, för vi ska hela vägen bort dit. Vi går inte upp en gata här för att gå hela vägen bort dit. Det får vi ta i korsningen när vi kommer fram. Ja, så vi måste ta den promenaden. Nu är vi framme här och vi har ju bara gått fram hit ungefär. Och nu ska vi promenera hela vägen bort och se restaurangen där ute på den udden. Ska vi ta en Aperol-paus? Alltså, ändå mysigt att man bara kan sätta sig ner och bara, nej men jag tar lite Aperol Spritz. Nu har vi, så här långt, alltså det är så långt vi har kommit. Och nu utforskar vi andra sidan. Vad var det här för söt liten glad sak då? Sitter och tittar när mamma målar. Det är liksom en limpa på 4 ben. Verkligen. Hundar som har en sån här gul tagg i örat, de ägs av folk. Lotta brukar kalla det för gålimpa eller promenadlimpa brukar man säga. Promenadlimpa. Här verkar det vara lite, alltså restaurangen går ut på piren liksom.
vad mysigt det här är. Ja. De säljer ju 15 klänningar här också. Åh jävlar. Fan, det här var en mysig del också. Det var lite lugnt, det kanske är lugnt för att det inte är kaos. Här kollade vi ju ett av boendena, ligger ju lite längre fram. Ja. Det där, Men jag tycker fortfarande att vi bor bra med det vi vill göra. Ska vi gå förbi de här stånden? Ändå mysigt. Varför vill man liksom köpa? Jag röker inte ens, men jag Nej, det var jättesöta skoppar. Smycken är en sån här grej som jag är såhär, nej, jag har dig. Fast jag kan tycka att det är lite kul att köpa lite skärmiga smycken. Ja, då vill jag ha stainless steel i sådana fall. Här tror jag att vi kan blanda en egen parfym. Sånt här köper jag alltid. Men sen kommer det ju aldrig till användning. För de här tappar ju färgen. Kolla! En jävla svaun. Det är en jävla fontän mitt i allt. Nej men gud, de har gjort Swedish Candy. Jag dör! Det där var ikoniskt. Det är typ så skopis, eller? Alltså de här stenarna sitter han alltså och karvar i här. Förlåt? Nej men alltså det här är ju ett hantverk utan dess like. Gud vad häftigt. Det här saknar jag när man åker utomlands. Alltså du vet när man faktiskt sitter och här. Konstnärer. Alltså, så var det mycket när vi var små. Tog du med en fjäder? En fjäder? Jag var där, alltså en fläktande grej. Ja, men jag har den där runda. Ja. Nej men alltså, den här var inte tung alls. Jag vill typ ha den här hem. Det kostar typ 200 spänn. Och han har suttit och handgjort den där. Nej men alltså, jag vet inte vad jag ska ha den, men jag behöver den. Okej, håll i den. Jag ska köpa. Alltså jag är inte shoppingsugen, men det här vill jag ha, hantverk. Ja. Vi köpte faktiskt en varsin. Den kostar 2000 lex, så det är typ 250 spänn. 20 euro. Ja men 20 euro, 2000 lex styck. Vänta, 2000 leck? Inte det mindre än 20 euro? Det är 250 spänn. Jo, alltså för oss är det bättre att betala leck än att betala i euro. Men alltså så, han paketerar, vi har lagt dem i väskan. Han har paketerat in dem så att de kommer 100% klara sig hem. Nej men nu är vi i vägen. Men nu kommer stacka med resväska. Henne är jag inte sur på. Gud, alltså det är så mycket saker överallt. Men gud, det här visste vi inte ens fanns. Det var jättemysigt ju. Vi har inte hunnit ta. Nej, vi har ju bara handlat på Festgatan, Emelie. Det är därför. Kolla. Den här delen av. Så om vi hade valt andra punkt också hade vi förmodligen tyckt om det också. Ja. Fast vi kan ännu lättare ta oss till stora vägen ifrån vårt boende nu. Nej, men jag tycker att vi bor jättebra. Ja, men som en grillad majs. Eller popcorn. Nu tar ju den här gatan slut. Ja, men vi lär ju komma upp här någonstans. Här har vi ett litet nöjesfält här. Kan man åka såna här, vad heter det, krockbilar, spela lite spel, ännu mer spel. Och sen har vi upptäcker Saranda på riktigt nu. Ja! Inte bara bargatan. Och sen så har vi Paris julgrejen där. Hunden som hon klappar där har ett eget gosedjur med sig. Fy fan vad söt. Nu är vi här där alla andra står och är förvirrade. Där är färgterminalen. Där vi stod och förvirrade. Ja, precis det jag skulle säga. Jag bara, det där var vi för några dagar sedan. Visa bilen här som har parkerat i 30 år. Ja, den har nog stått där extremt länge. Det var inte så mycket kvar av den. Nej. Nu har vi promenerat. Jag tror att vår lägenhet ligger där. Och så har vi promenerat och sen upp. Ska jag bara ta reda på exakt vad restaurangen är för vi. Alltså, det är ingen aning. Hit in ska vi. Det är TikTok som har sagt det tydligen. Det här, det är alltså moussakan. Vi tog en traditionell rätt och så tog vi en pasta som kommer snart. Det här blir väldigt spännande. Alltså, hallå. Den var så mycket bättre än den första. Är det sant? Den här smakar jättemycket. Oj, vad den var fräsch. Den här var ju jättegod. Satan i gatan. Ja, med zucchini. Det är småräkor och gambas. Den där var skitgod. Då gick strömmen då. Spännande. Det är alltid lite spännande att hända sånt där. Så nu sitter folk och käkar i mörker. Jag tänker mest på stackarna där inne som står och lagar mat. Som bara såhär, nej men nu. Ja, stå mitt i rätt liksom. Och så bara, Vi tänkte betala. Men det går ju inte nu. Ja, vi får vänta på bordet. Men maten var i alla fall alltså riktigt jävla god. Bästa maten vi har käkat hittills. Och det är han som har suttit och pratat, eller stått och pratat med oss här. Det är hans mamma och pappa som står i köket och lagar mat. alltså big men. Vi valde att vi sa det, vi måste betala. Så att istället vart vi bjudna på en
efterrätt. Och det här är faktiskt den du pratade om idag att du verkligen ville testa. Thank you. Det är tres leches. Okej. Traditionell. Testar han och liksom filma eller fixa för oss? Nej, jag kan filma. Ja, nu testar jag först. Let's see if you like it or not. Yeah. The pressure is on. Yeah. Do you like this one? I prefer, yeah, I like it. It's pretty good. As Albanian dish, it's like things. Lite knäckig. Den var liksom lite knäckig på toppen. Och sen så var det som en sponge cake. Så var det en kall lite mjölk. Nej men gud, då var det som kladda ner hela bordet. Det är intressant för den är liksom blöt. Ja. Men den är inte sogig liksom. Alltså, Lite förstår du vad jag menar? kokosaktig också. Den är ju fast fortfarande. Jag är inte ett jättefan av efter. Alltså hade jag inte tyckt om den så hade jag inte fortsatt äta den kan jag säga en gång. Woo! Thank you! Åh vad gulliga de är! Okej, ni måste komma till My Family. Jag vill alltid gå Nej, på men alltså, restaurangen. han killen som serverade oss, han var 14. Här kan man se. My family. Här, My Family. Ja, men jag tänkte filma skylten där nere. Jaha, filma den här också. Ja. Nej, alltså så jävla gästvänliga. Och då är det alltså mamma, pappa delvis står i köket. Och så sonen, eller 2 söner tror jag det var, som jobbade. Ja. Oj. Nej, men så här, det var, jag tyckte att det här är den bästa måltiden vi har haft hittills i Albanien. Vi tog ju delvis alltså deras liksom egna traditionella rätter. Och sen så tog vi ju skaldjurspastan. Som är en traditionell Alltså skaldjurspasta tycker jag är en sån här, att våga ta det när man är utomlands. Alltså det kan sluta jävligt illa, men alltså det var så gott. Magsjuka eller dålig smak? Nej, alltså att det är så här, vissa kan bara inte göra skaldjurspasta, men den här var så, alltså den var bra. Det var det. Det kan, nu höll jag på att dö. Oj, nu höll jag på att dö. Där kom han i full Trilla ut i det där. full karate kom han med. Ja men gud, kolla det var här vi hoppade av båten och promenerade som galningar. Här i närheten har sina bilar typ här nere. Nej, men det ska finnas en inne på terminalen som tillhör själva ja. Men vågar man ta den? Ja, men, alltså den om någon, men den är säkert dyrare för att... Men det känns ju liksom som att ta en pizza i en galleria, förstår du? Det är ju liksom, det blir inte bra. Vad gör vi nu? Jaha, okej. Den vi skulle kolla på med videouthyrning. Nej men, den var stängd. Ska vi gå in och prata med henne? Vi behöver bara kolla ungefär vad de tar och sådär. Sen får vi jämföra. Jag tror att det är mycket dyrare när man gör med sådana turist-arrangements. Nu är vi här. Vi ska ställa lite frågor så återkommer vi för att se om vi blir det bil. Okej, nu är allting klart. Vi hämtar bilen imorgon klockan 10. Men gud. Hon var jättegullig. Hon var ju typ i din ålder. Som vi skrev papper och det med. Vi betalar alltså 420 euro för... Vad är det? 7 dagar. 7 dagar. Det är typ, vad är det? 4 000. Ja. Ja, men någonting sånt. Med full försäkring då. Ja, vi tog den dyrare versionen. Vi tog ju alltså full försäkring. 250 kronor extra om dagen för full försäkring. Men man vill alltid göra det. Ja, man bara, alltså en bil är ju inte direkt billig att köpa. Nej, för annars om någonting hade hänt skulle vi stå för kostnaderna. Och det kan bli jävligt mycket dyrare än... Men det kan vara att någon går förbi bilen på stranden. Och drar nyckeln. Och drar nyckeln eller knäcker glas... Vad fan heter det? Backspegeln. eller backar in i oss. Ja. Det enda det inte täcker är om vi tappar bort nyckeln. Om någonting händer med hjulen, alltså att det blir typ punka. Typ skära loss hjulen. Jag bara, ja, det kan man ju göra. Och sen undersidan av bilen. Och det är väl antagligen för det är de 3 vanligaste sakerna som händer här. Alltså jag dör, såg den här förut. Kolla den här lilla boven. Det är hans hund. Och så har vi den här stora. Hej hej. Här är vår kära båt vi åkte på tidigare idag. Nu är det en partybåt och här står alla och kör för att gå på och supa skallen av sig. Nu gav jag oss hyran upp. Vi valde att gå på stranden istället för att slippa alla människor. Bygger de en hel ställning på stranden? Ska det vara något här? Vad gör de?
Ingen aning. Alltså träffade några svenska tjejer som ni tittar på det här. Det var jättemysigt att träffa er. Nu ska vi se om vi har en liten butik. Emily behöver ett par bättre så typ bad. Alltså hon har sina mockaskor som hon går runt i. Man bara, vad bra de år. Alltså frågan är hur sjukt det är inte att du träffar följare så här bara på semesterresor. I Albanien, alltså så. Men nu ska han stå här då. Då plockar han. Ja. Och sen ska vi se om vi hittar ett par nya badtofflor för att Alex ville ha ett par. Men Emily är lite stora så då kan Alex ta dem. Och så köper jag nya till Emily här istället. Jo, nu måste vi kolla det här. Du ska ha någon liten toffla. Men det är en flip-flop jag vill ha då. Bara en flip-flop, du vill inte ha något sånt här då? Nej, men jag vill ha en helt vanlig svart flip-flop. Det var väldigt dåligt med det. Du har såna där som är mjuka, som Emily, kolla de här. Oj, de är såna här mjuka. Jag vill verkligen det är såna jag har. Flip-flop. Alltså en helt vanlig flip-flop. Happy! Happy, det är jag. Du, jag kan bara säga att de där är mjuka som fan. Det är såna som jag har, man går på moln. Ja, vissa såna är inte mjuka, alltså de är stenhårda. Men de där kände jag på, de var fan mjuka. Och Emily hade jag valt de här. Men hon vill inte ha såna, hon vill ha en redig jävla sko. Här har du flip-flop! Men det är här flip-flops. Ja. Vad fan. Varför? Det är liksom båtar. Här hade vi kliva in i Turkiet igen. Jätteroligt. Men jag tror att här inne var det nog bara märkesgrejer. Det var liksom inte... Ja, nej, vi får nog undersöka det här i en annan butik då, eller? Ja. De här tallrikarna är dock jävligt fina. Vad fina. Dask i ansiktet med vind. Hur skönt? Alltså det är... Nej, men det är som att kliva in i ett kylskåp. Alltså så trevligt. Nu vill jag ha någonting kallt att dricka och bara varva ner på balkongen. Vill du vara med på det? Det är så varmt på balkongen så jag funderar på att varva ner i sängen. Nej men gud. Houston, Emily ska skicka sin pass och sitt körkort. Jada. Jag ska öppna den här som nästan exploderat i kylen. Den är ju kall nu i alla fall. Första gången jag sitter på soffan. Ja, fan. Vad obekväm. Den öppnades ju för fan inte ens. Nu har vi översatt hela kontraktet. Och det ser jättebra ut. Vi ska bara be om en extra förtydligande papper på vad försäkringen gäller. Alltså någon annan sak som jag såg idag på båten. Som också gjorde mig så jävla chockad. Det var den här kvinnan som satt och rökte. De hade liksom inga askkoppar. Så att många hade så här, ja men flaskor, burkar med vatten och så vidare. Hon bara... skräpar ner så mycket. Som fan! De bara alltså, slänger skräp i Sverige har vi en vattnet. skam. Man bara... Att man liksom... Man skräpar inte ner runt sig, punkt. Man har ju alltså lust hon att springa kastade. efter och bara... No Nej men hon littering! kastade sig efter sig ut i vattnet. Alltså vilket jävla snusk. Ja, jag är så glad att jag inte behöver sminka av mig. Samvete? Alltså... Nej men såna där har inte ett samvete. Nu ska jag förhoppningsvis få gå på toaletten. Jag lyckades. Slay. Jag var bajsa. Min mage funkar som det ska. Det är toppen för mig. Applåder! Yay! Åh herregud. Imorgon händer det. Vi ska ut och köra på de albanska vägarna. Yay. Också att vår tv kommer från Ica. Ja, vad är det? Eller jag vet inte vad Ica är. Men alltså, va? Men okej, händelserikt då. Ica Selection. Vi åkte Ica båt. Basic, vilken tror du att det är? Vi åkte båt med massa galna turister. Alltså galna. Vi har käkat skitgod mat. Vi har köpt en varsin sten. Det är den shoppingen vi har gjort. Och hyrt en bil. Hörrni, det var faktiskt allting för den här bloggen. Vi ses igen imorgon 16:00. Och då får vi se hur det går. Det vet vi inte än. Gud vad otrevlig. Gå inte in och följ henne. Jag skojar. Tack för att ni hängde med i den här videon. I love you. Bye. Hej då.